fall så. Jag tänkte berätta om några situationer. Ska jag ta en eller flera situationer? Jag kanske tar en eller två när jag jobbade på McDonalds. Ska jag säga vart? Jag säger vart det var i... Jag har jobbat på olika ställen, men den här situationen hände i McDonalds i Västberga. Om du är från Söderort så vet du var det ligger. Jag är född och uppvuxen i Söderort. Inte i Västberga, men nära. Så. Vad är det här? En tråd. Okej. Tråd från bion. Så. Det var kaos på det där jobbet. Jag har så mycket historier. Men jag tänkte dela med mig lite. Situationer som händer där, det är så. Den är öppet dygnet runt. Jag försökte bara jobba nattskiften för det, man får mer pengar och så. Det var en väldigt stökig period i mitt liv. Jobbigt skulle jag säga. Men att jobba där, alltså det var helt okej. Det var bra stunder och dåliga stunder som det är på, som det är med livet. Men jag kan börja med då polisen blev inkallad. Så först och främst, alltså de som jobbade där var väldigt flörtiga. Alltså jag kunde komma in en dag så här. Jag jobbade mest kvällsskiften, men morgon, kväll, natt, alltså jag kunde gå in liksom på arbetsplatsen och de bara och liksom kolla mig upp och ner och liksom ge mig komplimanger och röra mig, krama mig lite så extra. Det var väldigt mycket sånt, mycket flört och sånt, men jag försökte bara skoja bort det lite. Ja, i alla fall. Det här var, jag jobbade mest med män. De hade liksom flickvänner och fruar och sånt. Ursäkta. Ja, de hade en partner i sitt liv och ändå betedde sig så. Man får tycka vad man vill om det, men det kändes inte bra. Se det, men i alla fall så, jag vill bara beskriva hur miljön var. Det var väldigt flörtigt hela tiden och så. Alltså, det var inte så att jag flörtade alls, men jag liksom fick den vibesen överallt när jag jobbade där i alla fall. Så det blev bråk en dag med två av killarna som jobbade i bakre delen. Jag stod i kassan. Så jag var alltid i kassorna eller i drive-thru-kassan. Jag älskade drive-thru för jag fick vara i fred av de som jobbade. Men kunderna, det blev kaos. En annan story för det. Det var helt galet, men i alla fall. Nu ska vi hålla oss till det som hände så. De började bråka. En kille där som jag liksom kände lite på grund av jobbet. Så han stod i kassan med mig. Men han brukar jobba där bak. Men nu stod han bredvid mig i kassan och så. Också lite så flörtigt och dit. Men jag försökte bara hålla
vissa som blev förörda började skylla på en person så här. Och jag gjorde inte det, för jag känner att vi alla som jobbar på den där arbetsplatsen behöver jobbet. Ingen förtjänar att bli av med det där jobbet. Vi alla är skitiga situationer och behöver pengarna. Så efter förhöret så sitter vi i restaurangen och jag säger till honom, men jag sa bara att det är ni båda, att det inte bara ditt fel. Alltså, det är ni bådas fel. Jag satt med ena killen som var i slagsmålet, han var helt blodig. Och så. Och han bara tittar på mig såhär, han bara, ja tack. Och så tittar han på mig såhär, jag bara, vad fan är det som händer? Han trodde typ att jag, alltså jag försökte skydda han på ett sätt, men båda hamnade i slagsmål. Men de andra kollegorna, eller jag vet inte hur många, men jag såg ju polisen ställde frågorna och då visste jag att folk hade skylt på han bara. Den kvällen så skulle jag avsluta mitt skift och han väntade på mig. Och det har hänt så mycket på den arbetsplatsen så många av killarna där var väldigt beskyddande. Så de sa liksom, du kan inte gå själv. Och sådär, så de bara, men vi följer dig till tuben. Många gånger och så, men den här gången så var det bara han. Han bara, jag väntar på dig utanför. Och jag bara, nej, jag klarar mig. Han väntade på mig. Så efter jag bytte om och sådär, så går jag ut och han står där. Och så går vi tillsammans till tuben. Jag hade ingen bostad. Alltså det var nätter som jag var vid busshållplatsen och visste inte hur jag skulle sova på natten. Jag slutade mitt skift typ 6 på morgonen. Men den här så hade jag kontaktat en kompis i Skärholmen. Så jag fick sova. Hon var inte hemma. Men hennes föräldrar var hemma, så jag lånade hennes lägenhet med hennes föräldrar. Så jag skulle i alla fall åka dit. Så pratar vi och så han börjar hålla på och kommentera om mitt utseende.
arbetsmiljö. Så han försvann. Och en annan kille, som sagt, en annan situation med en kille som var yngre än mig. Jag försöker alltid vara trevlig och få folk att må bra och så. Så vi pratade mycket, skojade och sådär, men det var väldigt flörtigt igen. Alltså, jag vet inte varför det alltid blir så. Men killar blir väldigt flörtiga. Och väldigt liksom. Situation. Två situationer. Ja, som hände.
så mycket.